Jag ville bli lucia för att jag vill kunna sprida den här glädjen och julkänslan som jag själv får alltid när jag ser lucia. Så jag skulle vilja vara den som får sprida den här härliga känslan åt alla andra. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Um, jag skulle beskriva mig som väldigt snäll. Jag tycker om att hjälpa andra så mycket jag kan. Jag tycker om att låna grannars hundar och gå ut på promenad och kanske leka lite med barnen emellan. Och jag är jätteempatisk också. Jag har jättelätt för att känna med, med andra människor. Jag tror att det skulle kanske vara bästa beskrivningen. Vad betyder Lucia-traditionen för dig? Oj, den var stor. Uh, Lucia-traditionen betyder nog kanske mest glädje och julkänsla. Jag tycker att julkänslan börjar alltid när lucia kommer. Att de där första två veckorna i december är kanske inte riktigt julkänsla nu, Men sen när Lucia kommer så då, då kan man börja mysa upp för julen. Vilken är Lucias viktigaste uppgift? Hennes viktigaste uppgift är att visa att hon är här för alla och att hon har den här på något sätt en sån här stor bara roll att vara och sprida den här glädjen och bara vara liksom fin och på något sätt. En, alltså Det är bara på något sätt en så fin person som bara sprider glädje åt alla. Jag tror att det är hennes viktigaste roll. Lucia-insamlingen går ju till ett gott ändamål och människor i behov av stöd. Om du skulle få välja något ändamål för Lucia-insamlingen i Östnyland i år, vad skulle du vilja ge pengar till? Jag, skulle, jag har några stycken, om det är okej. Okay. Jag har äh, kanske främst äh, flyktingar från Ukraina. Jag tycker att äh, de har det svårt. Det är ju en svår situation som de har flytt ifrån. Och jag tycker att vi ska stödja dem så, så bra vi bara kan. Och så tycker jag också att ett annat ändamål skulle kunna vara ungdomar. som Speciellt under coronan så har det varit svårt för många ungdomar. Och jag tycker att utsatta ungdomar nog definitivt ska vara ett av ändamålen.